Mina damer och herrar, välkomna till det andra årets upplaga av 24-timmars-fighten. Där 2 lag under ett dygn ska fånga så många olika arter som möjligt. Men i år befinner vi oss på västkusten nära den lilla staden Lysekil. Mitt namn är August Rosborg Lägervik och i år är jag inte med och tävlar utan är den mycket hårda tävlingsledaren. I våra svenska vatten har ungefär 255 fiskarter observerats. 200 av dem i saltvatten. Men ingen sportfiskare kommer nog någonsin och har någonsin lyckats fånga alla dessa arter. Förra årets slagfält var runt Eksjö. Då lyckades de båda lagen tillsammans fånga 18 olika arter. Vattendragen runt Eksjö var båda lagens hemmavatten, vilket gjorde att de kunde förlita sig på tidigare erfarenheter. Det här året är tävlingsområdet nästintill nytt för alla deltagare och träningsfiske har varit strängt förbjudet. Båda lagen kommer sättas ordentligt på prov och de måste snabbt hitta lösningar och anpassa sig efter situationerna som uppstår. Från och med att klockan börjar ticka har lagen 30 minuter på sig att ta sig till sin startplats. Det är endast landfiske som är tillåtet det här året. Det är strängt förbjudet att fiska från båt. Det är ingen minimilängd på fiskarna. Alla storlekar på arter räknas. Under 2 tillfällen måste lagen ringa till varandra och avslöja vilka arter de har fångat. Det laget som har fångat minst antal arter måste göra ett jobbigt och tidskrävande straff. I grund och botten är det här dock en väldigt enkel tävling. Det lag som efter 24 timmar har fångat flest antal arter tar hem segern för andra årets upplag av 24-timmars-fighten. Innan vi börjar, glöm inte att trycka på gilla-knappen och prenumerera så att ni inte missar kommande avsnitt. Jag hoppas att ni är lika spända som jag på att dra igång den här säsongen. Och nu låter vi 24-timmars-fighten börja. Första laget ut är Team Blågylta med Tobias Ekvall och Hanna Bäcking. Tobias har en lång historia inom tävlingsfisket med fina meriter bakom sig. Han har bland annat vunnit SM-guld i mete, både individuellt och i lag. På senare år har han vunnit Tysklands största fisketävling, YouTube Predator Cup. Kommit 2:a i Perch Pro samt vunnit Sander Pro med Dustin Tjörne. Enda kruxet är att han aldrig tävlat i havsfiske. Nog för att Tobias har meriter, men han har också en stor svaghet. Skulle det dyka upp ett läge där han hittar chans till PB på mört, finns risken att Tobbe stannar där alldeles för länge och nöter på mört. Hans kompanjon är som sagt Hanna Bäcking. Det är första gången någonsin hon tävlar i fiske, men underskatta inte henne. Med mycket jävla anamma, intresse och en vilja att vinna kommer man långt. Hon jobbar i Kanal Gratis webbshop och kollar, känner och läser om fiskeutrustning 40 timmar i veckan. Vi är Team Blågyltorna och vi har finslipat taktiken under flera veckors tid och kollat in de minsta krokarna vi kunde hitta. Det här kommer bli bra. Det här kommer bli riktigt bra och jag är så taggad just nu. Jag har ju aldrig havsfiskat, men jag har en riktigt bra känsla idag och jag har den bästa teammaten, så jag tror absolut att vi kommer vinna. Jag har ju tävlat i mete och alla andra fiske som gäddfiske och abborrefiske, men det här fisket på västkusten havet har jag liksom nästan aldrig gjort. Jag gjorde det en gång förra året, men inte någonting mer, så jag vet inte riktigt vad jag kan förvänta mig. Jag har tagit med så mycket olika spön och saker så att jag är beredd på allting. För man vet inte, jag vet i alla fall inte vad jag har att förvänta mig riktigt. Och det är det som gör det hela extra spännande. Laget i möter är Team Torsk med Edvin Johansson och Sara Fingal. Edvin har tävlingsfiskat sedan han var nyfödd och vunnit både SM i pimpel och SM i mete. Utöver det är han en kreativ person i sitt fiske och testar runt mycket tills han hittar vad som fungerar. Med över 100 fiskedagar varje år blir han en vass motståndare. Men som vi alla vet och har sett på diverse Team Galant-filmer, så när Edvin närmar sig sumpen kan det gå riktigt illa. Men det återstår att se om västkustens hala klippor är lättare eller svårare för Edvin att forcera. Sara Fingal har även hon fiskat sedan hon var ung och rest på diverse fiskeäventyr runt hela jorden. Det har medfört att hon har testat många olika metoder och fångat många olika arter tidigare. Hon arbetar med Kanal Gratis webbshop och lager, vilket gör att hon har stenkoll på utrustningen och verkligen vet vad som finns på marknaden. Och vi är Team Torskarna. Och det hör ni redan på namnet att vi kommer att inte torska i år. Nej, jag och Sara, vi har smidit upp en sån vass plan i år. Vi har lärt oss lite sedan förra året, fast i år är vi faktiskt på havet också.
Så det är lite annorlunda jämfört med förra årets 24 timmars. Men ja, i år känner vi oss redo. Och jag har förberett mig så mycket. Jag har pluggat i flera timmar som att det är värsta provet. Så jag tror att vi kommer fånga så sjukt mycket coola arter idag. Och imorgon. Och i natt. Jag har ju tävlat i mycket så här metertävlingar och pimpeltävlingar och sånt här. Men det är ju i insjöar, alltså efter vanliga arter som mört och brax och löja och sånt. Men det här är ju havet, så det här blir nytt för mig. Jag har ju inte mest erfarenhet av havsfiske, men vi var ju här en gång förra året och fångade ganska många arter. Och jag har ändå så här snokat upp lite nya ställen och så här bra landfiskeställen. Så jag tror ändå att ja, det känns bra det här. Se till att gilla den här filmen om ni vill se mer 24 timmars artjakter. Och kommentera även här nere vilket lag ni tror vinner och hur många arter de får. För Sara och Hanna är det första gången de fiskar på västkusten. Men Tobbe och Edvin gjorde tillsammans en 3 dagars resa dit förra året. De fiskade med 2 lokala ungdomar som visade dem ett par platser och vilka metoder som gällde. Med andra ord har lagen exakt samma erfarenhet av att fiska på den svenska västkusten. I havet finns det många arter som kan vara svåra att artbestämma. Därav finns det en tävlingsjury som de kan rådfråga om de är osäkra. Vår huvuddomare är Hans Lindqvist som har bra koll på olika arter. Vi har en superrolig nyhet att dela med oss av. Vi har tagit fram en kanal gratis julkalender packad med grymma grejer utvalda av oss. I en av dem kommer en guldbiljett ligga där du och en vän får fiska med Team Galant en hel dag och spela in en film. Kalendern går att förboka redan nu. Länk hittar ni i beskrivningen. Vi står här på toppen av ett av västkustens berg och man får börja fiska om 30 minuter. Och starten den går om 3 sekunder. 2. Är ni redo? 1. Spring! Var fan springer jag någonstans? Nej, fel håll! Nu Hanna är vår plan att gå ner för det här berget och fiska berggylt eller någonting. Men det är ett stup här så vi måste se hur vi ska ta oss ner här till att börja med. Båda lagen har som plan att börja fiska vid en brant bergskant som Tobias och Edvin har fiskat en gång tidigare. Det de inte har räknat med dock är att de bara fiskade där från båt innan och det är inte det enklaste att ta sig till den här platsen från land. Alltså det här ser ju livsfarligt ut Tobbe, det är stup överallt. Nu ska vi vinna. Ja men ja, då kör vi. Jag hoppar. Det var den lättaste delen. Jag tror jag har hittat en väg här. Åh jäklar, det här är så farligt. Här går det bra Hanna, men säg inget till Edvin, tyst med det. Vi skyndar oss. Oh! Aj! Ah! Jag blev uppriven. Ingen är väl förvånad att Edvin trillar som vanligt. Vi har kommit en liten bit på vägen här, men det är ändå en bra bit ner till vattnet. Det här är inte lätt alltså, det är så brant. Ja, det är helt sjukt. Jag är glad att vi bara har en varsin ryggsäck och några spön, för annars det hade varit helt sjukt. Jag är helt slut redan. Det är ju lite vår taktik i år att vi är lätt packade jämfört med Tobbe och Hanna. Alltså, Team Blågylta, de har massa väskor och grejer, tunga grejer. Så ja, vi kommer hinna fiska fler ställen än dem. Vi kan jogga mellan ställena. Ja, nu joggar vi ner här tror jag. Hjälper det Hanna? Ja. Kör dem på ryggen istället. Vi har inte ens börjat fiska än men jag är helt slut. Oj. Jag är taggad. Ja! Woo! Hit bort ska vi, hit Sara, hit! Höger! Vi hann före! Team Blågylta är sämst! Vi har precis kommit fram till klippväggen här och det är så sjukt. Det är bland det sjukaste jag har sett. Det går liksom rakt ner och utanför här det är typ 40-50 meter djup. Men vi ser fiskar, det är det som är det roliga. Det här blir så jäkla spännande. Bra kämpat Hanna, jag är helt slut. Jag med. Men jag ser att de har redan sett lite fiskar här. Det är hur mycket maneter som helst här. Har du sett det? Ja men de giltas inte. Är ni säkra på det? Ja. Var ni tvungna att komma hit också för Edvin? För att Tobbe, ja det här är mitt ställe. Det är mitt ställe. Nej, det är mitt ställe. Det är berggylteställe, blågylteställe. Ja, i år är det inte bara 24 timmars utan i år är det också 24 timmars slagsmål verkar det som. Vem som ska ha den hetaste klippudden att stå på. Alltså det är helt sjukt vad fint det är här med alla berg och vattnet. Det är nästan så att jag vill hoppa i. Nu är det ju värst att de två hör vår taktiksnack. Vi kommer rigga 3 spön. Ett som är till makrill om de skulle börja hoppa. Och sen 2 stycken mete som vi kommer sänka ner här. Nu börjar tiden dra ihop så här. Det är 5 minuter kvar till man får börja fiska. Så nu har jag riggat upp 3 spön här. Ett spinnspö med en sån här liten spinner blade på. Om det typ kommer makrill och sånt som jagar så vill man ju ha det redo. Sen har jag riggat upp 2 olika bottenmeter här. Med 2 stycken olika krokar på.
En storlek 12 som en liten så vi kan få många små arter och en lite större här till de lite större arterna. Förhoppningsvis berggylta och blågylta och sånt där. Nu, ja, jag är sugen nu. Riggat och klart med en liten räkbit här. Jag börjar med lilla kroken så kör Sara lite större krokar med större räkbit och kan få större fiskar. 3, 2, 1. Nu kör vi, nu går klockan. Fisk! Nej, det släppte! Nu kommer ett stim med stora jävlar här, nu kommer det smälla. Jag har fisk! Jag har någonting! Vad är det för något? Jag vet inte, det är problemet. Kolla här, art nummer 1, 24 timmars havsfiske edition. Och det är en liten stensnultra heter de här. Det var sådana här vi såg här nere vid kanten, det stora stim bara simmar runt. De har en liten svart fläck här bak på fenan. Och så har de jättestora, små tänder i munnen. Att de ser vassa ut. Vi ligger före team blågylta nu Sara, så att ja, vi ligger bra till, det tror jag ändå. Efter enbart ett par sekunders fiske tar team torsk ledningen och fångar en stensnultra. Imponerande start, men tyvärr är stensnultran en av de enklaste arterna att fånga på västkusten. Bara att kasta i räkbiten igen. Där också. Nu kommer jag få en stor berggylta här på typ 1 kilo. Då får vi pluspoäng, eller hur? Ja. Yes! Det är bra. Yes! Kommer du han att leverera? Ja, jag fick en berggylta! Jag kände ju att det har varit så mycket små nabb och nibb liksom. Men sen så känner man verkligen, nu satt det någonting. Första arten avklarad. Jag har något, jag har fisk. Sara har en. Nej! Sara, fin alltså! Jag har! Och vänta, vad är detta? Vad är detta? Sara, tappa den. Edvin, är du med? Den går in i kanten nu, Sara. Det är blågylta! Ta den! Ta linan! Ta linan! Jag har den! Snyggt Sara! Ta den, det är en blågylta. Dubbelhugg för mig och Sara. Även fast vi tävlar mot varandra så är det skitkul att vi fick dubbelhugg. Ja men så sjukt, för du fick den här först och sen det är ganska svårt att känna massa tunga blypunkter på sig, men det här är min första blågylta någonsin, en hona. Vad coolt Hanna! Ja, jättecoolt. Ja, det är sjukt. Vilken start på 24 timmars fighten det här året. Lagen har fiskat i 7 minuter och har tillsammans fångat 3 olika arter. Gyltor tycker om att stå precis intill klippväggar. Men om de börjar fiska längre ut kommer de kunna presentera sina beten för nya sorters fiskarter. Och vi har ledningen nu Sara! Ja, vi har ledningen och vi måste fortsätta. Det verkar finnas så sjukt mycket fiskar, vi har hittat dem, så nu kör vi. Jag hade på riktigt på, alltså jag såg en stor plattfisk där nere. Och sen fick jag något stort hugg så jag tror jag hade på den där. Helt sjukt. Men då måste vi ta den nu! Fortsätter nu! Jag har något. Ja, oj. Vad är detta? Snyggt, en till berggylta. Yay! Lite större i alla fall, men det räknas ju inte. Så vi släpper tillbaka den fort. Går ut lite hit istället. Här. Nu har jag... Sara, det är berggylta tror jag. Den är asstark. Vad är det? Det är berggylta. Vi steppar upp nu. Vi har 3 redan. Kolla här. Art nummer 3 för team torskarna alltså. Jag fick en berggylta också som Hanna fick nyss. Så vi ligger 2 arter före dem. Vi har ju fått stensnultra, blågylta och berggylta nu. Det är inte dåligt på den här korta tiden. Det är typ så här 20 minuters fiske. Nu ska jag prova om det är någon makrill här med lite spinn. Man vet ju aldrig. Det är inga plask än så länge, men de kan ju vara här och jaga alltså. Kommer få världens största makrill nu. 3 kilo. Och jag har något efter. Vad fan var det? Kolla, jag turbogrisar efter. Vad? Jag tror det var havsöringar jag hade efter. Och jag har något. Oh my god. Det är någon sån här. Nej. Ta den! Vänta, jag tappar. Den är lite svår att ta. Alltså hur sjukt. Jag tog kastspöt och kastade ut en liten sån här blade jig. Och det högg på typ 3:e kastet en makrill. Och de sprattlar, det är min första makrill. Kolla de sprattlar. Ja, de är riktiga så här, de nästan vibrerar ju. Helt sjukt, alltså vad kul. Jag bara såg i vattnet hur de bara blinka och flasha typ. Du drar ju PB efter PB alltså. Ja, och nu har vi 4 arter. Att fiska in till bergsväggar på västkusten är som att fiska ungefär vid vassen vid insjöar. Man får mycket fisk, men om man vågar fiska lite längre ut lönar det sig ofta. Team Torsk drar ifrån och leder med hela 4-1. De vågade sig på någonting nytt. Nu har jag bytt om till flötmeter och sen kör jag storlek 16 krokar. För det är mycket fisk precis jäms med kanten och det är svårt att få den på bottenmeter. Så nu ska jag se om jag kan flötesmeta upp någonting.
Jag har den! Se vad det är för någonting. Jag fick en sån här, som Edvin fick, en stensnultra. Så den här ska få släppas tillbaka snabbt. Det här känns riktigt bra alltså. Jag och Sara, vi har bra flyt i år. Jag har fisk. Har du fisk igen? Jag har det. Du har fisk igen alltså? Ja, jag har det. Det är inget stort, men det är en till makrill. Ja, det är en till makrill. Ja, det är det. Ser det? Den räknas inte om häftigt alltså. Det är så sjukt. En till makrill. De verkar vara på hugget där ute. De verkar hitta något stim. Och Sara, du är ju makrillkungen på spinn alltså. ja, det är så sjukt kul. Och de fightar ju på bra. Även fast de inte är så stora så fightar de ju på bra. Ja, får släppa in och fiska vidare. Man vet ju aldrig, kan ju hugga någonting annat också. Det får vi göra. Från ingenstans upptäcker de båda lagen ett stort stim skarpsill in till land. Tobias ger sitt bottenmete till Hanna så han snabbt kan slänga ut sitt flötmete och försöka fånga dem. Oj jävlar! Det var coolt! Är den sillen kvar eller inte? Det är någonting här. Det är något här. Du får ditt spö, Tobbe! Upp med den! Det var ju du, Tobbe, som fick den. Så Tobbe bad mig hålla hans spö så skulle han kasta ut ett nytt och så fick vi den här. Nu då Hanna, så art nummer 3 för oss. Ja, vi börjar komma ikapp. Släng i den där så kör vi vidare. Ja, hejdå! Det vänder snabbt i fiske och från att ha legat under med 3 arter är nu Team Blågylta bara en fiskart ifrån. Tobias har tröttnat på alla små stensnultror och kastar så långt ut han bara kan för att se vad som simmar på djupet. Jag har en stor jävel. Har jag på något stort här? Den här är inte att leka med. Skulle haft en hov. Undrar vad det är för något. Jävlar! Det är något stort! Ta den! Den långa! Vad är det? Jag måste ner och ta den! Vad är det? Långa! Ta den då! Jag måste ner här. Det är tafs som giltas va? Nej, ska jag ta upp fisken? Ja, jag har den. En långa. Min första svenska långa. Bra, Tobbe! Den här arten förväntar mig verkligen inte få från land så här. Så den känns som att det är ändå bra att vi fick Hanna. Ovanlig art så här tror jag ändå svenska vatten. Första gången som jag får en sån här långa. Alltså nu är det ändå sjukt spännande nu när vi ligger lika och jag vet inte ens vad klockan är. Är det någon som vet? Nej. Men vi ligger i alla fall lika så det är bara att fortsätta kötta på. Imponerande! Att fånga en långa från land på västkusten hör inte till vanligheten. Det kan vara en viktig art i slutändan och från att Team Torsk hade en betryggande ledning är den nu reducerad. Oj jäklar vad fisk det här nere nu alltså. Helt sjukt, en fin blågylta där. Ja. Har något Sara? Jag vet inte. Ja alltså nej, det är inte så stort. Men det kan vara en ny art. Man vet aldrig vad det är här i havet. Kanske sjödjur eller något. Det är en ny art! Yes! Det här var ju coolt. Jag slängde ut på lite djupare vatten här, typ på, jag vet inte, minst 40 meter ner, så det tog en evighet att sjunka. Fick jag en torsk här. Det var inte det vi försökte få på det här stället, men jag fick en torsk ändå. Så det räknas ju vår 5:e art. Torskarna får en torsk, det var ju tvunget ju. Team Torsk tog torsk, det var givet. Nu har vi fått 5 arter här, Sara, på de här klipporna. Tror vi kör lite till, men sen tror jag vi ska åka vidare. För jag vet inte riktigt vad för andra arter man kan få här. Man kan ju få fler, men jag vet ställen där man kan få lite annorlunda fiskar. Typ så här plattfiskar och sånt. Då släpper vi den här lilla torsken. Jag har den. Du ser, detta är lite tyngre. Eller? En torsk tror jag. Det är en torsk. Ja, en torsk. Och Edvin. För helvete, Tobbe! Du kan inte bara lämna i det sådär. En torsk. Och de får man egentligen inte fiska här, så det gjorde vi inte. Utan de kom bara hugg på räkmete. Jag slänger tillbaka den här snabbt. För det första så är inte Tobbe team torsk. Så du får inte få torskar. Och sen så har han trasslat ihop hela mitt spö. Du kan ju inte bara lämna spöet och ligga i utan du har koll på det. Jag visste att de skulle sabotera om vi gick till samma ställe. Så vi får dra snart, Sara. Han kan inte fortsätta så här. Nu har han sumpat typ hela min lina här alltså. Det är ditt fel. Det här är inte okej. Det är inte lite lina. Ska jag klippa här eller? Du får klippa vad du vill. Bara du får ett straff. Du får bada i en halvtimme nu. Ja, det här är någonting. Ingen aning om vad det är för någonting. Känns inte jättestort. Det kan vara intressant. För den tog på djupvatten. Ny art! Nu har Team Blågylta hette vi, Hanna. Tagit ledningen. Jag tror det är en glyskolja. Om jag inte helt fel. Vi får väl dubbelchecka, men glyskolja. Check på den. Art nummer 6, ja. Lev ett bra liv.
Efter en dålig start har nu team blågylta tagit ledningen. De lättaste arterna på det här stället har blivit fångade. Men nu står lagen inför ett svårt dilemma. Ska de stanna kvar eller ta dyrbar tid och byta till ett ställe med en annan bottenstruktur och därmed en ny fiskfauna? Och jag har en... Ja, men jag vet inte vad... Ja, den berggylta. Kunde varit en blågylta. Fick jag min första största berggylta, men de här har vi redan fått så det spelar ingen roll. Vi försöker verkligen få en blågylta nu. Så jag slänger bara i den här snapsen så fortsätter jag och så ser om vi kan få en blågylta istället. Stopp, stopp, stopp. Vi har ett verktyg som heter Photofish där du kan designa ett eget fiskedrag på kanalgratis.se. Förut har det kostat 299 kronor som en slags startavgift, men den avgiften tar vi nu bort när du designar 3 beten eller fler. Dessutom är det fri frakt och vi skickar med ett överraskningsbete på varje order. Alltså designa 3 beten och få hem 4 stycken för 0 kronor i frakt. Vad fan vad är det här? Pung! Det är pung! Sjöpung! Jag fick sjöpung igen! Som vanligt! Ser ni vad det här var? Det bara högg till när jag vevade upp och upp kommer en ny art. Tyvärr ingen fisk men en sjöpung. Den räknas tyvärr inte in i artjakten här men... Hur lever den? Vad är det för något? Det är någonting där inne som lever. Det ser ut som en räka där inne men jag vet inte faktiskt. Vi släpper i den. Usch, ta något riktigt nu. Du med? Ja. Kom igen nu Sara, steppa upp här. Vi måste... Tobbe fick ju en långa här och det är inget bra tecken för den är ovanlig här. Vi måste få en sån med nu tror jag. Mm. Ja då! Vad fan är det här? Okej. Edvin, nej jag är livrädd. Jag är livrädd. Sara, du har något stort på! Jag är livrädd. Den går in under. Vad? Du får bara akta så inte den tar av lina för det är tunn lina på. Vänta. Den står berggylta! Den är stor! Jäklar! En sån har vi dock redan fått, men den är Så den är skitstor! Jag kan aldrig lyfta den här. Nej det kan du inte, kolla vad stor den är! Jäklar! Den är gigantisk, jag måste ner och ta den. Du, den där... Ja, men den är helt sjukt stor eller? Ja, kom igen nu Sara, det är en haj. Det blir tyvärr inga poäng, men vilken stor fisk alltså. Är det tänder i den? Ja det är tänder i den, du kan inte ta i munnen. Nej. Vad tror du, den där väger ett kilo nästan? Fan vilken gigant! Stabbig gris, alltså. What? Grattis då. Tack! Det är större PB än vad jag har tror jag. Är det? Den är helt sjukt stor. Men det känns som att vi bara får mest samma arter just nu. Så jag tror att jag och Edvin, vi kommer snart dra iväg härifrån för att vi vill inte ha straffet. Det är bra att du viskar för de andra ska inte ha samma plan som vi har. Nej, exakt. Så vi ska skicka tillbaka den här fina bergyltan nu och sen så tror jag att det är dags att gå. Ja, hej då, stick. Vi håller på att packa ihop. Vi har 1 timme kvar nu. Och vi ligger i ledningen så vi måste skynda oss, Tommy. Ja, vi tänkte byta ställe nu och köra på lite annat så vi får lite andra arter. Här får man, ja vi har typ redan fått nästan alla som man kan få här. Det kan vara så att de får typ 2-3 snabba nu när de byter så då måste vi göra typ samma sak. Okej Sara, det är dags nu. Vi måste gå ifrån Tobbe och Hanna nu för att vi ska vinna det här. Vi vill inte åka på straffet. Någon kommer ju typ trilla och slå ihjäl sig på den här 24 timmars. Jag tror det, för nu är det stress också. Det är lite mer än knappt, ja, 1 timme kvar kan man säga. Men vad fan, här gick vi inte va? Nej. Jo. Det var ju svårare att komma upp här än ner. Ah! Nej! Är du säker på att vi gick här? Ah! Inte glömt någonting, då börjar den långa jäkla vandringen tillbaka nu. Bara nu är vi högt uppe, då är vi inte ens 10%. Vi är uppe, här gick starten. Så nu bara springer vi till bilen här. Som är borta vid hamnen där borta. Nu är vi äntligen framme vid bilen här, så vi är så slut nu. Helt svettig och allt, men vi var tvungna att lägga på ett kol här för att få förmodligen 1 eller 2 till arter innan klockan 8. Ja, det är ju fin utsikt i alla fall. Det kan man inte klaga på. Jag är helt förstörd alltså. Vi har gått och vandrat genom skog och berg. Ja, men jag kommer fortsätta kriga. Framme vid nya destinationen här och det är bara en liten bit ner till havet här, så bara fort ut med grejerna ur bilen och sen rigga och hoppas att vi kan få plattfisk. Hoppas det. Det ska vara plattfisk här nere. Skynda nu Sara! Det är bara en halvtimme kvar. Alltså jag vill inte äta den där äckliga svampen. Fy. Vi måste ta någonting nu. Kolla här vilket ställe, en liten fin brygga här. Och klipper och grejer.
Här kommer det bara krylla av plattfiskar nu som vi ska fånga. Här kan vi även få randig sjökock har jag hört. Kolla, så är det en fisk här nere i kanten. Nej, det var nog stensnultra. Sån har vi redan fått. Nu har vi bytt ställe och här där vi är nu så är det sandbotten. Och då är det lite andra arter vi kommer försöka få, typ plattfiskar till exempel och smörbult kanske. Och randig sjökock. Randig sjökock. Och grejen är att vi ser hur fiskar hoppar här. Alltså vi ska sätta på den här lilla räkan på den här lilla kroken och sen är jag helt övertygad om att vi måste skynda oss och få någonting. För vi har typ 20 minuter på oss. Här har jag ett hemligt vapen med mig som inte Tobbe och Hanna har, det kan jag inte tänka mig. Rödspettackel här. Som är massa med propellrar och såna här bläckfiskar och grejer här. Så jag tror att det här kommer det ju bara smälla på alltså. 2 krokar, så det är bara 2 små räkor här på. Kolla propellrarna. Och kolla vad sjukt, de blir intresserade direkt de här små. Nej, de tar min räka. Oh. Jag har. Snyggt Sara! Jag har. Hoppas det är plattfisk nu. Ja, det hoppas vi. Vi hoppas. Kungen Sara! Nu hoppas vi på att det är en ny art. Kom igen, ny art säger jag bara. Där kommer den. Nej, vad är det? Nej, Vad är det? Nej, en liten torsk är det! Den lurade oss. Vi har redan fått en torsk, Sara. Typiskt, vi som hoppades på att det skulle vara någonting annat. Den får gå tillbaka, det var inte den vi ville ha. Hej då! Och jag har något på. Alltså det pillar lite bara. Nej, jag hade någonting. Tänk om det var en plattfisk. Kom igen nu! Jag har en fisk på! Vad är det för något då? Jag har en fisk på! Det är något nytt. Är det en... Säg inte att det är världens minsta torsk. Det ser typ ut som det. För hur vet jag vad det här är? Alltså det ser ut som en torsk, men jag vet ju inte. Vi får ta och skicka till kontrollgruppen här. Jag vet inte ens vad det här är. Domaren får avgöra. Jag har ingen aning om vad det här är. Det ser ut som en liten torsk, men jag är inte säker alltså. Vi släpper i den så får vi se senare om vi får några poäng för det här, Sara. Japp. Det är inte säkert. Hej då! Juryn har granskat bilden och kommit fram till att det är en liten torsk. Inga nya poäng för Team Torsk. Efter en lång vandring så har vi äntligen kommit fram till destinationen där vi ska fiska. Nu är tanken att vi ska köra på en sandstrand här och där kan det finnas lite plattfiskar och lite sjökockar och allt möjligt här. Så man kan få lite olika arter snabbt där, lite små fiskar men inte för små. Ska vi ta och kasta ut ett bottenmet där, eller vi ska ha flera, men vi börjar med ett här så kan jag knyta till de andra. En liten räkbit kastar vi ganska långt ut och sen sätter vi på den här spöställningen. 2-3 arter hoppas vi på nu. Jag tror jag har något, jag är inte säker. Jo, det räcker lite alltså. Ibland. Jo, det måste vara något på, men det måste vara extremt lite. Men det kan vara en ny art. Jo, det är något på igen. Det är en pissliten fisk. Är det en till sån där liten jäkel? Men vad är... Nej! Jag har något på, tror jag. Du har ju. Eller, ja, jo, jag du har har ju något. Sara. Jag har ju något. Säg att du har en plattfisk Det nu, kan då hade vara jag det. Det kan vara det. gråtit. Vad är detta? Andra för det här stället. Vänta, är det en sån där liten skit? Men vad är det här? Vad är det ens vi får? En jättefet. Oj, jäklar vad tjock den är. Extremt fet. Alltså antingen är det en ny art eller så är det en liten torsk. Vi vet inte. Även den fisken är en liten torsk och det verkar som att Team Torsk har fått en torskförbannelse över sig. Mycket torsk som ni hör. Frågan är om de torskar på det i slutändan. Borta vid sandstranden har Tobias smugit iväg och letat efter småfisk. Vid några tångruskor upptäcker han exakt vad han söker. Mört. Där, det tog! Yes! Jag tror det är en smörbult, men jag är inte helt säker. Vi får skicka till domaren. Det är fler stycken där ute som står och gömmer sig. Så vi får skynda oss här. Men vi slänger den här och sen så fortsätter vi ta en till. Art nummer 7 för oss. Så jag går och släpper tillbaka din fångst här, Tobbe. I med den snabbt nu. Ja, hejdå! Nu skyndar vi oss. Släppa i och man ser liksom det är 4 stycken olika arter där. Se om man kan få en snabb. Där! Här har vi den. Art nummer 8. Och jag tror det här är en annan art. Jag tror en svartmunnad smörbult. Så inte samma som första. Så ja, vi kör den här snabbt. Det ser ut som det är en sjökock där också. Bara kasta i den snabbt här. Hej då! Det är lätt att tro att den svarta fisken är en svartmunnad smörbult. Men efter granskning av tävlingsjuryn meddelas att båda fiskarna var en svart smörbult. Den mörka är en hane och den ljusa är en hona. Kanske hade Tobbe önskat att de befann sig i en sjö där det endast finns 3 arter. Klockan har blivit 20.00 och det är dags för den första rapporteringen och lagen måste ringa till varandra för att avslöja vilka arter de fångat. Det lag som fångat minst antal arter måste göra straffet att äta burken med murklor. Okej, vi fick en till art här på nya stället. Jag är lite osäker på om det räcker, men vi ska ringa så får vi se nu.
hur många de har fått. Vi gav det ett tappert försök den sista tiden här, men vi lyckades inte. Så nu är det dags att ringa Tobbe och Hanna här för rapporten. Och vi vet ju att de leder ju för att vi stod på samma ställe innan, så ja, det är bara att ringa upp nu. Ja, vi får verkligen hoppas att 7 stycken är tillräckligt, för jag vill inte äta de där murklarna, då kommer jag dö. De är nog nervösa nu dock, för de vet inte hur det här har gått. Nej, de tror ju... Ska vi lura dem? De kommer bli så glada. Nu ringer vi. Tjena, team blågylta här. Vi har fått långa, berggylta, makrill, torsk, stensultra, smörbult och glyskolja. Okej, det var ju kul för er. Det är 7 stycken. Är det 7 stycken? Ja, de har men fått det var väl smörbulten då också. själv. Nej, ja, okej. Grattis hörni. Det här är team torsk här då, och sista timmen här har vi fått typ 10 torskar, vilket inte hör till den här tävlingen. Men vi har fått stensnultra, torsk, makrill, berggylta och blågylta. Så vi har 5 fått stycken. 5 stycken fortfarande. Slipper straffet! Ja, men var tysta. Ja, men vet ni vad? Jag är faktiskt riktigt hungrig nu och jag håller på att hungra ihjäl. Så... Sara är taggad på att äta de här äckliga svamparna nu, så vi Ja, får men ta hon har ju det inte straffet. testat innan. Jag vet Nej. inte ens vad det här är för någonting. Jag vet inte vad jag är med in på. Vi hörs imorgon klockan 8. Vi hörs. Ja. Lycka till. Lycka till. Ja, lycka till. Ta mycket bananer. Hej hej! Ja, hörs. Tja. Grymt jobbat. Five. Åh, vad skönt att slippa det. Jag var så Ja, orolig. de är så vidriga de där. Jag har aldrig smakat det och jag vill aldrig göra det heller. Då har du Skit lite också! smörbult. Ja, de klippte, de åkte till någon typ hamn och tog en smörbult. Alltså, grejen var att här borta precis, här ligger en brygga där jag tror det kan vara en smörbult. Men jag tänkte här ute brukar vara plattfiskar, så vi tog det här försöket, men det sket sig, så... Alltså jag lovar att efter vi ätit nu så lovar jag att vi kommer gå dit och ha en smörbult på första försöket. Vi kommer dra en smörbult typ direkt, Så typiskt. säkerligen Men alltså. vänta, nu har vi det överstökat. Vi måste fortsätta fiska. Här har Hämta du svamparna bara. Kunde nästan inte börjat bättre för oss. Vi leder med 2 stycken arter över dem och slipper göra det där straffet. Så nu Hanna, tycker att det var en kul första episod. Hoppas att ni tyckte om det där hemma också. Så får ni inte glömma att prenumerera och gilla filmen. Och sen kan ni också följa oss på Instagram. Länkar i beskrivningen. Hej då! Första episoden är över och vi har ett spännande resultat. Team Blågylta går ledandes ur fighten med 7 poäng, men Team Torsk har alla möjligheter att komma ifatt. Tillsammans har lagen fångat 8 olika arter. Glöm inte att prenumerera för att inte missa nästa episod och tryck på gilla-knappen om ni vill att vi ska göra en ny artjakt till vintern från isen. I nästa avsnitt kommer ni få se, utöver att Team Torsk måste äta murklor, de båda lagen tvingas fiska under natten. Vad är det för arter som gömmer sig i mörkret? Det vill ni inte missa.